Hej allihopa och välkomna till en ny video. Jag kör Movistar Planet, ja. Och ja, jag har redan en gubbe. Ja, den är från typ 2008. Den är, jag vet inte när. Alltså jag spelade här förr, ja. Jag har varit VIP, ja. Jag har köpt VIP i typ ett halvår långt bak i tiden. Det här är fan pinsamt alltså. Vi rullar hjulet här. Oj, nu händer. Fortfarande lika högt. Vi måste sänka ljudet här. Oj, nu klickar jag någonstans här. Nej, vi ska inte köpa VIP riktigt än va? Ja, det här är min gubbe. Jag är level 12 och jag har massa pengar och en grej som jag vill visa. Om vi går in i filmstaden. Och så, oh, här hittar vi ägg och grejer. Nice. Oh my god! Först ska jag få, hallå? Okej, vi har klarat en, wow! Okej, nu ska vi se, jag skulle in till filmer. Mina filmer. Och så ser vi här. Oh my god. Jag har gjort filmer. Filmer! Ah! Alltså varför gör jag en civil på det här, oh my god. Ja, jag vet inte vad det här 765 och allting är, men här börjar mina filmer då. Kolla, jag känner lite paras på detta, men ska vi titta på en film? Här är det kort film. Oj, vad mycket pengar jag tjänat, hallå. De som älskar Justin Bieber, sen har vi filmer om tre killar och två tjejer. The story of, ja, story. Åh, herregud, nej. Jag tycker vi tittar på någon film. Discofilm. Oh my god, nej. Tjejen utanför. Wow. Så dramatiskt. Dansande jätten. What? Seriously, what the fuck, Elin? Hallå? Saknar dig, Lov. Min kanin. Okej, nu ska vi se på något riktigt bra här. Agent, syskonen. Yes, let's go. Spela film. Hämta popcornen. Så här då, då ser de. Oj, på lektionen läste jag tidningen. Det stod att presidentets oh my god, jag hör ingenting. Alltså, jag kan inte titta på det här, tyvärr. Och nu vi tittar på dem. Titta på dem. Själv. Jag kan trolla. Jag är rädd för mamma. What? Var ska vi här nästa? Ska vi till mitt rum? Ska vi se. Vi kan bota mitt lilla djur här. Hallå. Jag dödade ju mina djur. Likadant som i Star Stable. Ge medicin. Klappa. Oh my god, han älskar mig. Tvätta. Alltså jag kommer ihåg om jag gör det här. Kom gärna. Tvätta. Snabbare. Oj. Nej. Det där kan ju misstolkas. Okej, vi går till chat. Jag tror det är alla väntar på att man ska chatta lite här. Alltså jag har inga vänner online, jag trodde jag hade vänner. 147 vänner och ingen online. Har jag ens någon pojkvän? Jag har ingen pojkvän. Åh nej. Så himla sad. Okej, ska vi se vilka som finns här. Hej! Finisar. Söker vänner. Om på direkten, alltså jag visste tjejman. Killmagneten. Yes, acceptera. Nu chattar vi här. Hej Emilio. Hur mår du? Meddelande, bra. Du. Jag mår suveränt. Vill du bli min pojkvän? Going fast. Känner inte ens varandra, let's go! Kanske! Vad är det för svar? Nu sticker vi därifrån, usch! Frågesport! Mm. Jag är proffs på det här, kom fight me! Fight me, kan man skriva här? Fight me! MVN! Let's go! Vad heter Europas högsta
Jag visste, alltså, jag är smart, okej, okay? I knew it. När filmen fortfarande är under produktion får den... What? Alltså, vilken världsrekord har Donald Gorske från Fondulak in Wisconsin? Att vara den tyngsta. Någonting, jag vet inte vad jag klickar på. Nej, faktiskt. I'm out. Klä ut det som fjäril. Okej, okay, hur fan ser fjäril ut? Fjäril, boys! En grills! I'm a butterfly. Atti! Kom igen, jag! Hallå! Hej, här är jag! Hallå! Va? Klä ut det som en kalanka. Okej. Okay. Kalanka du frågar efter. Hur fan ser Kalle Anka ut? Okej. Om du inte tar mig nu, Moa Momo. Då, det är kört på dig alltså. Executed. Oh! Easy. Kom igen, skynda er. Rapido. Fortare, hallå. Välj vem som är mest moderiktig för nördig. Yes. Klä ut dig som VIP. Ja men alltså. Hur fan ser VIP ut då? Så VIP har en annorlunda klädstil eller vad? Hallå? Vad är det här för spel? Är det pay to win eller? Vampyr. Åh! Oh, det här är jag bra på. Let's go. Oh my god. Vad är det här? Mobil? Nej. Åh, oh, jag vann. Polisman. Yes. Hur kan man vara en polisman om man är tjej? Vill du komma i min hus? Ja, det är klart jag vill komma i ditt hus, lilla vännen. Let's go, alltså vi kan ha lite kul, vi kan leka. Okej. Okay. Ska bara se om jag vinner det här, alltså. Alla älskar mig. Everybody loves me. Alla älskar mig. Hon är inte så här. Love it. I'm nice. I'm a nice man. Men det blev det fel. Det får vara allt för den här videon. Alltså, ja. Nej. Det var många som hade vill att jag skulle spela med USA Planet. Så jag tänkte bara, varför inte? Det är ganska kul. Så, ja. Nu vet ni att jag har spelat det här en gång i tiden. Jag har varit tjej utav mig. Eller, jag ska inte säga att det här är till... Nej, Elin, sluta. Du har skrivit en krönika om genusperspektiv. Och så håller du på att kränka ditt egna kön. Alltså, nej. Nej, Elin. Nej, inte okej. Men, ge en like. Och subscribe. Så. Ge en like och en kommentar, menar. Och prenumerera ifall du inte redan gör det. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.